därifrån. Det är där du vill vara. Jobba in nu. Kom igen nu, Jakob. Jakob, jobba in, jobba in! Där! Bra! Jobba tillbaka nu, Jakob! Ut på arslet åt andra hållet! Nej, nej, nej! Jakob, jobba ut din vänster där. Jobba in där. Jobba in där. Kom in nu, Jakob. In med huvudet. De är på passeringen nu, Jakob. Jobba därifrån. Du fick här 3 poäng, Jakob. Från vänster sida, så är det alldeles strax dags att köra igång. Kom igen nu, Jakob! Börja jobba! Skydda armen nu, Jakob! Kom igen på armen! Akta hucken, akta hucken! Jobba ut min högra arm! Kom igen nu, Jakob! Jobba ut höger armen! När huvudet och svartbältet möter varandra, då är det tid och steget. Jobba därifrån nu! Alltså huvudet och huvudet som möter varandra, går huvudet och steget, 8 minuter. Svartbältet som möter varandra, 10 minuter svartbältet och svartbältet steget. Jakob, jobba ut ena benet och öppna arslet på det! Ja, då kommer det, tack ryggen! Ja, kom igen, Jakob! Bra, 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 bra! Jobba ut därifrån nu! Tajt, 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 tajt! Mycket press nu! Jobba ut från garden nu, Jakob! Upp, upp, upp! Posta upp! Och med där med dräkten! Jobba nu, Jakob! Backa ut, backa ut! Tillbaka! Tänk på G-strippet också om man har någonting på gång där! Jobba ut nu, Jakob! Passera! Ta ner honom! Ta ner honom nu! Skydda nacken! Skydda nacken! Jobba från halvgården nu, Jakob! Jobba, jobba! Är det bra försök, Jakob? Akta, akta nu, akta, nu kommer den. Försök sätta en fot på en höft också och tryck ifrån. Ja, det är bra, tillbaka, Jakob! Tillbaka, tillbaka! Jobba, jobba! Halvgård! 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 Upp, upp, upp! Kom igen nu, Jakob! Det är inte länge kvar nu, Jakob! Har ju benen driv. Johan, Bengt, Jimmy Wiberg!
Jobba nu Jakob! Du måste jobba! Jobba Jakob! Tiden är knapp! Men nu, sista nu Jakob! Kom igen nu! Du måste jobba på avslut Jakob! Det hjälper inte med svep eller något! Avslut!